Hejsan! Jag har fått en fråga om jag ska göra uppdaterad min garderob om hur jag sorterar i den. Så varför kan jag inte göra det nu? Så ja, det här är mina garderober. Först har jag en sån här stor, den här. Sån här. Den avdelas här. Och sen så har jag bara en liten här. Vi sätter igång helt enkelt med... Alltså jag pratar lite högt för jag vet inte om ni hör där borta. Ja. Men jag har speglar som jag råkat spräcka lite. Men här, så ser det ut här. Här har jag lite blandade grejer. Jag har både lite så här tunikor, jag har lite klänningar. Jag har lite så här tröjor också. Jag har min One Piece, jag... Jag har lite så här skärp som hänger, jag har min jeansjacka, jag har lite så här olika sådana grejer. Så det är lite blandat här. Här nere, här har jag mina byxor. Så här har jag mina mjukisbyxor kan man säga. Här har jag mina jeans. Nu så går vi över till den andra sidan. Längst upp så har jag mina shorts. Och sen så har jag lite sådana One Piece-aktig dress. Med så här byxor och ett linne. Och sen så har mina gympakläder. Och här har jag mina ridstrumpor. Här har jag lite så här tröjor. Jag har... längst bak har jag sådana som inte har någon så här dragkedja. Här har jag också lite så här, lite finare kan man säga som jag gillar att använda. Och här är också lite så här finare lite så här, som jag också gillar att använda liksom. Här, i den här delen. Här har jag linnen för det mesta. Här bakom har jag ofärgade, eller alltså vanliga färger, alltså vit, svart och sådana grejer. Där och sen så har jag t-shirtar här bakom. Här nere, här har jag lite så här tröjor som inte får plats här uppe. Jag har lite så här tjocktröjor och jag har bland annat den här tröjan. Den är så här Justin Bieber, så här Belieber. Jag har fått många frågor för jag är en Belieber. Men nej, jag är ingen Belieber. Jag har inget emot honom, men alltså jag är ingen galen Belieber liksom. Han är ju bra på att sjunga liksom och så, men alltså jag är ingen Belieber liksom, inget fan av honom. Så jag har lite skärp och lite så här, oj, där ska jag. Jag har lite så här tröjor och sånt som sagt då. Här har jag underkläder, trosor och så. Här har jag strumpor i mängder. Och här, den har gått sönder, en pappa ska laga den någon gång. Men här har jag mina badkläder. De jag gillar att använda just nu är... Så här ser botten ut med så här röda rosetter och stjärnor och så. Och sen så över toppen, eller vad den heter, ser ut så här. Okay. Nu går vi över till den här delen. Flytta på den skyltdockan, vart står vägen? Vi börjar längst upp. Här uppe har jag lite såhär tunikor. Sådana här lite såhär sommartunikor. Och sen så har jag Justin Bieber-kläder. Ja, de har sponsrade inför dokumentären. Det har jag där uppe. Och det kanske blir en giveaway med de kläderna, man vet aldrig. Nu går vi vidare till hit. Här har jag alla mina dragkedjetröjor. Jag har lite allt möjligt här. Alltså jag har inte bara både dragkedjor, utan jag har så här munktröjor också. Hej! Här alla mina leggings. Här så har jag pyjamas. Längst ner tunika som jag använder när jag målar. Jag har lite så här byxor. Jag har mina träningskläder. De är från Cubus. Det linnet. Det är sådana här så träningstyg, ni vet. Och sen så har jag mina byxor som också är från Cubus. Som ser ut så här. Och sen så har jag mina fickor bak. Japp, de har jag. Jag har lite stora tröjor. Den här tröjan är jag... Tona håret. Ja, jag har lite för stora tröjor och sånt där annars. Ja, för stora tröjor och sånt som jag fått av Ida. Ja, jag filmar. Men det är alldeles strax klar. Men ja, det var min garderob. Men jag hoppas att ni är nöjda med den här videon. Så hörs vi. Hejdå!